Du kunde. Hur gjorde du? Så här. Alltså så och sen så. Nej, du ska inte snurra någon. För sen så kör jag över dig. Om du ligger på backen. Nej men visa hur du gör, får se. Alltså jag vill också göra, men alltså jag kan inte. Men knyt. Jaha. Det borde gå. Kan du jula? Jag vill också kunna. Det är jättedåligt. Så här gör du. Jo men när jag kommer med det där då Men du gör så här. Och sen på den micken. Vad heter det på finska? Kärrynpyörä. Kärrynpyörä. Det kärras däck. Jaha. Ja.